Sjukdomen. Sjukdomen Alzheimer, det är ju den vanligaste formen av demens. Och det är sällan man brukar skratta åt det. Men det finns komiska situationer och det har man tagit fasta på när man har sett upp en pjäs nu på Stadsteatern som heter Pappan. Med en är det på slutet, va? Pappan, tror jag den heter. Pappan heter det. Alldeles utmärkt. Välkommen Jakob Eklund och Elisabeth Karlsson som är skådespelare i den här pjäsen. Berätta, vad handlar den om? Ja, det är ju en pappa då som får Alzheimer eller som tappar minnet. Och man får följa honom och det är hans perspektiv. Så att det är tidsförskjutning hela tiden i pjäsen. Och jag är dottern då och Jakob är min man. Mm. Och vi kämpar med det här. Han flyttar också hem till oss, vilket ju man inte behöver göra i Sverige i alla fall. Nej, fransk, i fransk. Nej, men väldigt många gör ju det även här. Hemma. Även här. Precis. Och det är ju en anhörig problematik inbyggd i Alzheimer-problemet. Ja. Och det roliga med den är att den är subjektiv till en viss del. Men du vet aldrig riktigt vad den är subjektiv från hans sätt att se det. Vilket gör att man som publik väldigt fort in i nästan samma problematik, att man kan inte ha, men hur hänger det ihop? Ja. Så som det blir i hjärnan på en Alzheimer. Ja, just det. Okay. Ja. Har ni några erfarenheter själva av att möta människor med demens och Alzheimer sjukdomar? Ja. Vi är ju den åldern som där man, det finns ju alltid någon. Min mamma gick bort och då var hon väldigt dement på slutet. Nu var det inte Alzheimer utan demens då. Mm. Men vi alla har ju relation till det på något sätt. Mm. Och jag tror det är ju också sådär som när jag själv sitter och tittar på det då. Och tittar på Peter Andersson framförallt, som är helt fantastisk som den här Alzheimer-sjuka då. Det är att jag trodde att jag skulle se min morsa eller någon, att det skulle just handla om ålderdom. Men det är ju alltid det är någonting vi är på väg till själva. Så att på något sätt så är det ens, ja, det här kommer vi ju alla, så här kommer det. Är det så här det kommer kännas på slutet när livet försvinner bit för bit? Och även rent visuellt så försvinner livet bit. Men de här anhörigas reaktioner då? Finns det olika stadier i det? Ja, alltså det är ju väldigt svårt. Det är liksom en förlust av relation. Det är en person som försvinner liksom gradvis. Och vi har ju pratat med någon sjuksköterska och så där från Silvia stiftelsen och det är ju väldigt svårt att acceptera att min pappa inte förstår vad jag säger eller minns vad jag säger. Ja, visst, jättearg såklart. Ledsen och arg och allt möjligt såklart. Men det är ju massa dråpliga situationer också. Ja, det blir ju väldigt komiskt med en person som inte minns. Ja. Liksom. Ja. Det är ju kalkyl, eller vem är det som... Det är väl kalkyl som inte kommer ihåg något, eller blandar ihop sakerna och så. Men den är väldigt rolig föreställning, men väldigt gripande också och sånt. Jag funderar ibland över, när man pratar med människor och någon har någon anhörig som har gått in i demens, och säger alla så här, åh gud, bara jag slipper det. Liksom. Det är så förnedrande, den här starka personen. Hur ser ni på att vi, precis som du sa, någon gång faktiskt alla kommer hamna där? De säger det att det är liksom ett stadium som kan vara ganska plågsamt för den som är drabbad. Att när man vet att jag minns inte. Men sen kommer ju ett annat stadie där man inte minns bara. Och det är väldigt svårt att avgöra hur den upplevelsen är. Men det där liksom hemska att man vet så här, jag borde veta vem du är. Men jag gör inte det. Är du min dotter eller inte? Alltså det är nog väldigt plågsamt. Om man är medveten om den frågeställningen måste man byta. Jag tror och man är ju sina minnen. Jag menar, det är ju det. Så när man säger så, vem är du? Då är man ju sina minnen. Det där att leva i nuet till exempel. Man har ju hela tiden baktiden med sig. Och när det upphör som det gjorde hos min mamma på slutet och sånt, så finns inte hon längre kvar där inne. Det finns små rester liksom. Att hon gillar rött läppstift, det visste hon, rött tyckte hon om. Men annars var det fejda din mamma iväg från dig då? Blev du förberedd på hennes bortgång? Nu gick det så fort, för hon fick ju cancer. Och cancern gjorde ju att demensen också gick så rasande fort. Så att på bara några månader så försvann hon liksom. Och sen var det inte så lång tid innan hon gick bort. Så jag slapp ju den här
anhörighetsproblematiken med att ha mamma hemma och sånt. Mm. Därför att det gick så fort så hon sprang ut i nattlinne på nätterna mitt i vintern och sånt. Och då måste hon ju in på hem. Mm. Mm. Men det är ändå, alltså, när man ser min lille grabb då, som var 5 år då när hon gick bort, det är ju det enda minnet han har av henne, så är det den här dementa. Mm. Så kunde sitta och titta på honom och nästan som att de var jämngamla på ett tag också, va? Att de... Men har ni fått en mer försonande syn på åldrande, eller tvärtom så att säga, efter arbetet med den här föreställningen? Mm. Alltså det man tänker är ju att den här hetsen, att kommer du inte ihåg, men du minns väl, att man tänker så här, hoppas jag inte gör så om jag nu hamnar i den situationen, att jag låter den här personen vara där den är och inte pressa den att försöka vara det den var en gång i tiden och klara ljug av det. Gärna, det finns ingen anledning att prata sanning längre. Kanske ska man vara alltså, ljug så att det är så bra som möjligt. Om den tror att den är kung så låt den tung. Ja, men exakt. Bejaka bara. Eftersom det är så många sinnesstämningar i relation till den här sjukdomen, publiken lämnar föreställningen i vilken sinnesstämning? Ja, jag tror att det är väldigt olika från person till person, men det är klart det slutar ju med en ganska stor sorg ändå. Det är det ju. Man förlorar sig själv. Han är tillbaka, liksom. Han säger jag vill ha min mamma. Mm. Och det är liksom nästan de sista replikerna då. Men man skrattar lite på vägen dit. Ja, det gör man faktiskt. Det gör man. Eller de har gjort det i alla fall. Ja. Ja, vi kommer väl ses där på hemmet så småningom allihopa. Ja, vi ska se om vi kommer ihåg varandra. Ja. Ska det fan vara trevligt hem. Vem är det här? Ni kommer leka tv-program. Ja, det har vi glömt. Man får små skyltar. Jag tänkte jag skulle göra en liten bok till mig själv där jag klistrar in alla barnen med bilder som han... Man kan ha minnet att jag med sig en ficka. Liksom. Ja. Man känner att jag minns inte. Nej. Ursäkta. Ja. Jag ska bara kolla lite. Vem du är. Ja. Ha det så bra. Tack för att du kom. Den här har ni premiär. Imorgon. Imorgon. Lycka till. Yes. Mm. Tack. Vi går och kollar på...